Så många i Sverige ställer väckarklockan tidigt, går till jobbet, kämpar, sliter och betalar skatt. Skattepengar som ska gå till eleverna och lärarna i skolan. Men som istället försvinner ut i stora vinster till utländska riskkapitalbolag. Så kan vi inte ha det i Sverige. Men tyvärr lär det inte bli någon förändring när Ulf Kristersson och Jimmie Åkesson nu bestämt att en friskolelobbyist ska vara skolminister. Men ni kan lita på att jag kommer fortsätta kämpa för att era och mina skattepengar ska stanna i den svenska skolan.